tonsättare. Det var första gången en tonsättare vågade skriva för akustisk gitarr och orkester. När Sáenz de la Massa som uruppförde verket tillsammans med Rodrigo åkte från Paris ner till Barcelona innan uruppförandet, och så berättas det att de delade en sovkupé, och så vid något tillfälle innan de skulle somna så hade Sáenz de la Massa frågat till Rodrigo: är du verkligen säker på att jag kommer höras? Och Rodrigo svarade inte, men sen hade tydligen ingen av de två männen sovit på hela natten. Alltså, den andra sången är helt magisk. Mm. Alltså, jag vet, det är lite som liksom när Mahler verkligen får till det i en långsam sats. Det liksom har någonting, man kan inte riktigt förklara vad det är som gör att just det där temat har den där otroliga kraften liksom, och mystiken och vad ska jag säga. Det är en helt fantastisk orkester, verkligen otroligt kul och stolt. Man känner sig av att det finns en så här otroligt bra orkester i Sverige. Den här konserten är som ett vykort från mellankrigstiden, mellan första och andra världskriget. Det är tre tonsättare som var på tre olika platser. Delvis inspirerade av samma sak, man försökte hitta hur folkmusik kan interagera i ett mer modernistiskt sammanhang. Bartók, Crawford Seeger och Rodrigo.